Jag kommer med dem till flygplatsen och då ska jag ha kontakt med dig via telefon om allt är i ordning. Okej, okay, är det det? Så säger jag, vi väntar utanför. Så kommer du hämta oss. Jag har bott i vakt då. Du kommer komma till vakt då och hämta oss. Och jag har förstås ingen blickar med mig. Jag har redan sagt det så att de känner inte igen mig på detta. Mm. Och då säger du bara att ja, vi har ett litet problem. Det är en tv-reportage som vi spelar in om klubben. Och då säger jag, ja då vill jag backa. Så jag, då kan vi kanske komma med Mikael och Alex lite senare. Det är upplagt på det sättet att han ska tro att det är jag som ska skiljas. Och därför ni är lite konstiga. Ja. Så att uppmärksamhet kommer från det riktiga. Vi får se vad han säger. Han kommer kanske att se sig fly klubb, så han kanske fattar. Och han har fattat det, då öppnar vi hangaren och säger ja, Michael. Då säger du, ja, Michael, där får du det som du alltid önskat dig. Jag hörde att du alltid, och det är sant, att alltid velat fly sig fly. Då är det överraskande för dig. Vi ska fly en timme långt upp. Men jag har också en överraskelse till dig. Till. Din pappa ska också fly. Han ska få sin tredje lektion för att hon precis började gå på jobb. Han har snackat med mig så många gånger om att du vill ha fly. Och så plötsligt så blev han själv intresserad av oss. Fick sina två lektioner. Jag tror det är bra att han kommer hit. Kameramannen kommer och spelar, ja, vad är det som sker? Min pappa, du har alltså svenska din flick och säg flick. Nu ska du flick. Och då sätter jag värma motorn och sticker bara. Och så kör vi på samma sätt. Men det var... Nu sa du plan B, sant? Det var plan B, ja. Men plan B, kommer den i kraft viss? Han har förstått allt. Alltså, det kommer om han inte vill att du ska taxa. Ja. Och då har vi gjort landning. Jag kommer från flyget. Åh, jag kan bli lyrisk. Och ni ska dämpa mig. Och sen... Det blir så lurt detta. Det blir så lurt. Det är helt konstigt att man åker i surrör alltså. Läs manualen. Gifta sig. Ja. Och sen kamraterna så tar det ut på all slags som tur. Jaha, du menar... Okej. Okay. Då är det väldigt mycket brukt att de får en tur i safely. Okay. Och för några år sedan så hade vi en kar här ute så kamraterna kom med. Och så flyr han in till Ungern safely igen. Och så sa de att ja, nu ska vi upp på kampsonsbolen och hoppa sträck. Och så blev han livrädd. Så kjørte de opp på kampsonsbroen, så stoppte de ut av bilen, og så tok de fram sånn småstrikk så jentene hoppet på i skulderen. Så sto han på fortet og hoppet sånn en strikk. Er det bedre en sånn for han nå? Ja. Hvorfor skal jeg... Nei, du kan det. Ja, jeg tror det. Det er altså han skal lage reportasje om... I år passerer jeg 3000 timer, og det er ganske mye. Nå skal vi Jean-Michel og Alexander. Bare ta ham på bostad. Han er jo nyutdannet instruktør. Nå litt nå i sommer. På vanlige seilfly så kan du begynne når du er 50, faktisk. Vi har en regel her, siden det går med motor og det er kontrollert flyplass og sånn, så
så forlanger vi at de skal være 18 år. Okay, okay. Som har mye strengere regler her enn resten av landet. Nå begynner du på en peiling. Absolutt, jeg bare forstår hva vi skal gjøre. Det var det her jeg ville gjøre, for jeg var I Sverige og skulle flyga segelflyg. Jeg var tre ganger ute på flygplatsen og skulle forsøke å flyga segelflyg med en tjejkompis. Det gikk inte bara, blåste för mycket, det regnade, det var rullade ut I tre gånger och fick aldrig flyga. Fan har fått tappt det att du har önskat det och försökt länge. Ja, ja absolut. Jag ska försöka ta, när jag väl får tid så ska jag försöka ta ett certifikat och sälja flyg. Så det som jag har här då, det är det är väldigt högvärdigt men som du ser så är det jag hade lite hum om att jag skulle flyga men jag visste inte exakt vad jag skulle göra jag var lite oförberedd men jag googlade faktiskt ditt namn ja men Olof I Haugesund kom fram jag hade lite koll på vad jag skulle göra. Ja för den har beställt en tur då så vi ska se vad det ger anledning till men det ska bli bra idag alltså. Mm. Ja, men det. Första turen när vi ska ut och fly. Då checkar man motorn, motorolja och viftrem och att ledningar är I ordning okay, inne. Och så checkar man upp I flyet att alla kontrollerna är funkar. Och så går vi runt flyet och checkar alla ror. Så det ska vi göra när vi får trilla ut. Okay. En man som ska ta certifikat, då är kravet att han ska inte ha större avvik. När han har fått anvist ett landningspunkt, så ska inte det vara större avvik än 50 meter. Okay. Och 50 meter är inte så mycket. Men de som är flinke, de håller sig innanför 5 meter. Men hur snabbt flyger man när man landar det här på? 90 km I timmen. Och den? 110. Och så ska vi kontrollera de kopplingar. Nere I CT, det klarer ikke dere å se, så jeg bare gjør det her, jeg. Men det blir kontrollert at alle koblinger på plass. Okay. For den flyene her jo lagt sånn at de kan demonteres. Overføringene frem her blir kontrollert. Vi har jo flere overraskelser. Hvis dette med deg var overraskelse I dag, så har vi en overraskelse til, og det heter Jacek. Nå, Jacek har vært to turer med meg. Ja. Men vi kommet til et nytt høydepunkt I dag, for det sånn at på de første turene, da lærer de å fly rett frem og svinge oppe. Det forholdsvis enkelt, sant Jacek? Forholdsvis enkelt. Men liksom på to timer så mestrer du det å fly rett frem og svinge. Så begynner vi på det vanskelige, og det å lande. Nei! Først det det, og så å lande flyet for at det skal være en vellykket tur. Og så det første gangen skulle vi helst hatt veldig rolig vær. I dag det litt mye sidevind, så det ekstra vanskelig. Så vi får håpe at vi klarer det. Åh! Sikker på dette, han en svenske da. Ja! Perfekt der for en svenske. Absolutt. Ja, Tulle, jeg vet ikke om du vet at jeg og Mikael, vi har flugget sånn modellfly. Ja. Sånn, og motorglider også. Jeg har aldri landet den. Aldri, det har aldri krasjet den.
alltid. Ja. Alltid. Ja. Så det är sån engångsfri. Ja. Men han har lärt sig. Han har lärt sig. Så fort han rörde det så gick det ju sönder. Jag flög och sen gav vi det till pappa så. Hur snart du tror på färden sen flyger då? Nej, fy fan. Aldrig. Kanske efter ett antal lektioner. Men jag vet inte. Ja. Nej, så då ska vi begynna med det då, att jag och Jacek tar en tur, och det blir ju en speciell tur, för då bara går vi upp och svinger lite och så kommer vi ner och landar. Så då kan dere få se på den första landningen till Jacek. Och så kommer det att bli massa landningar vidare framöver. Så länge så flyger. Bra då. Vad var det för nå? Kräkpåse. Spypåse. Oh ja, spypåse. Ska vi falla lite upp Torleif? Han sa att han hade gjort det jag skulle göra. Jag hade ju googlat Torleif. Så att jag förstod att han hade flygit segelflygplan. I alla fall en gång, men jag visste inte att han hade gjort det två gånger. Då. Börjat lära sig också. Det är helt annat sak. En fallskärm, en sån nisselua, och blir satt här på en stol med ett kostnadskaft. Man får förklara vad det gör. Okej. Okay. Alltså man blir tagit bilder av och så hängt på väggen. Okej. Det var lite show. Jag fick inte helt med mig, vad var det som skedde nå, sa du? Jag skedde nå? Nej, det är ju en tradition här i klubben, när folk har sin första landning alena så må de bli placerat här på en stol lite på med sån nissa lua och fallskärm och sitta på stolen med ett kostaskaft och må förklara vad de gör under landningen. Så det kan bli löje. Kostaskaft, det är liksom det är stickar då. Så de brukar pedala och visa. Visa hur de har gjort. Ja. Jag kan kanske sätta på det då. När någon har tagit sin första landning nå, så pleier jag att tulla lite med dig för att stressa dig lite upp. För att visa att ja, checka hur de tacklar pressen. Ja. Så då tränger jag egentligen lite hjälp av dig. Och vi kommer till oss och säger som så att Torleif ska ta dig med på en tur. Men så när du och Torleif sitter i flyet då, så kommer Torleif att låta som han får besked från tornet om att han må gå ut och checka rullbanan. Ja. Och det må du bara bekräfta då. Och så hoppar Torleif ut. Och så ber han Jacek om att så taxa med flyet. Okej. Okay. Bort till rullbanan änden, och så möter han Torleif där. Okej. Okay. Då kommer sen tornet till att tulla lite med han och sen han lite på lite sån runt ut. Men det är bara på backen. Okej, okay, så jag ska hoppa in eller? Ja, du ska bara sitta i baksätet, du. Ja. Bara säga att ja, det var fick besked om att taxa bort dit och bla bla bla, så. Okej. Okay. Vad gör så du får besked? Eller du säger bara ja, vad gör så tornet säger, så. Så du bara sitter och är rolig i baksätet, du. Ja. Och säger till pappa att han ska göra som tornet säger. Ja. Okej. Okay, okay. Ja, då så. Så alltså det som sker. Du sitter i baksätet, Torleif är med dig och dere ska liksom fly en tur. Mm. Så får Torleif besked från tornet om att han var ute och checka rullbanan. Torleif hoppar ut. Absolut. Jacek hoppar in. Ja. Och så blir det liksom småtaxing på backen. Ja. Men det fixar du. Absolut. Ja, glömmer. Så ingen leing och tulling i det. Det var att han rotar lite med klareringen, sen han begynte att masa om vind och forskjelligt, och det är ju tvåan som säger det. Inte motsatt. Ja. Han är säkert lite nervös. Ja, hoppas det går bra. Ja, det ser bra så långt.
Oj, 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 oj. Så det ja. Kanske ska vi vara klara det andra flyet med en gång. Oj. Det var strejt. Oj. Det är inte så stabil. Det var första gången du har gjort så. Hvordan var det? I did it! I did it! Jeg må se, jeg skjønner at det var første gang jeg ikke krasjede. Det fly. Ja, utenrikt. Hva da? Hoppe fallskjerm. Jeg har det tradisjonen her i klubben. Hva da? Hoppa. Jeg kom ut. Hva da? Hoppe fallskjerm. Kom ut. Nei, Tolle, hva er det da? Ja, jo, nei. Jobben sier det. Første landingen, det var to ganger med tradisjon. Første landingen som du gjør sånn noenlunde, og så neste gang igjen når du går første gang solo. Kom, kom. Skal du til en båt her? Nei, hva er det da? Og så? Det var han som skulle fått det, vil jeg si. Ja, ja, den kommer den også. Men nå skal du gjøre det som du har lært. Ja, men siden Marius er nyutdannet instruktør nå, så synes jeg at han skal forklare for de andre her hva som egentlig skjer. Hva gjør du med han? Ja, 90, så man... Hva justerer du han med? Hva justerer du hastigheten med? Trim. Trim. Ja, trim, så må du vel bruke en stikker i. Ja. Da tar jag 90, ja. Och sen finns det där till. Ja, ja. Idag var det kraftig sidevind. Ja, okay. Därför så måste du kränga flyet lite mot höyre. Ja. Och då visar du vad du gör med stickor. Okej, okay, trimmar 90. Sticka lite grann. Ja. Det betyder att då kränger flyet till höyre, inte sant? Mot vind. Ja. Ja. Nå tar jeg samme bilder i, da, som har veggen for oss. Ja, ja. Sånn. Hva var det? Hvor er lengst du har? Klokks. Ja. Ja, bra. Og de beina, hva styrer deg? Ja, det er sidebo. Ja. Sidebo. Trenger man det? Det skal du, Mikael, få lov. Lukk min. Han ska få uppleva looping. Alltså, du tror du skrämmer mig eller någonting? Vill du? Jag ska säga att det flyget är inte godkänt för akrobatik. Nej, men det blir man inte nog. Det bryr man sig inte om för man har ju inte fallskärm heller. Det är det bara att prova ju. Okej, då ska de, då tror du att de ska fly. Okej, vi går. Så nu har vi ju först väntat SAS-en är veckan. Ja, precis, det förstår jag. Hur långt ska vi flyga idag?
Vi ser inte hva skyen, jeg vil helst opp under en sky som ser bra ut. Ja. Det ikke noe særlig termik I dag, men det kan hende at vi får kjenne litt på det. Okay. Det litt avhengig, hvis det hadde blitt mye solgløtt nå I en halvtime, så hadde det kommet seg med en gang. Mm. Det blir hans største overraskelse I hans liv. Jeg tror ikke han har noen ting. Vad sa du? Jag tror inte han anade någonting. Han anade inte, nej. Nej, det är precis det. Nej, han anade ingenting. Han hade ju inte trott att du kom till att leva fly någon gång. Det skall sånt, så... Jaså, okej. Okay. Ja, det är perfekt. Ja, säck. Ja! Vill du vara med? Vi må vänta på stressen. Ja, vi väntar på stressen. Okej. Så kan inte... Kan inte du bara fixa fly mot det rolling? För jag ska upp där och checka några. Vi har god tid. Vi måste vänta på sassen nu anser. Bara texta bort till. Ja, men, bara ta hållning. Måste på rullband. Men ska jag snacka? Men du måste snacka med. Du må be om texting, men det vad gör du? Bara be om texting och så får du ta holding. Så kom okay. Jag har hört dig på rad. Du går rätt, ja. Okej. Du är snäll. Och vad händer sen då? Nej, så... Ja. Tulle träffade mig på banan? Ja. Okej. Han måste ta inspicera. Okej. Ja. Bara kör full på sig livet. Okej. Okay. Ja. Då ser jag att du filmar detta. Hör du mig? Yes, sir. Okej. Jag måste få lite. Massa orsaken till pedalen. Så kom. Är du fastspänd? Yes, sir. Huvudlocket lost? Yes. Bremsen på? Yep. Den är på. Huvudet är på. Bensinkran öppen. Bensinvägde, check. Jag måste se. Det är spörskursan tar det. Det är god I engelska han gjorde från förr så han kan ju. Det är därför. Det startar därifrån? Ja, det är normalt med den landningslängden alltså. Det ska vara ju en välkomna. Ja. Ja. Men vad har du på tejp då? Teraz wierzę, będę tutaj. Muszę to popisać na wojnie tutaj.
Ты же даже ты за мной проезжаешь. Lego. Szkoda, że się pokapowałeś, bo mieliśmy jeszcze więcej do zrobienia z tobą. What else? I oni cię jeszcze posadzili na cały stół i całe to wszystko wymyślili. Ja to myślę, to jest 9 czy 100. Fokade 100%. Książki o tych śladach i Norwegach pisałeś, tylko inne rzeczy też pisałeś. Manuskrypty do tych rzeczy. Jest! Ale idę za dom! Ale bo pan to będzie besta! Dobra, ona na requesting touch and go.
Ja, fy fan vad bra jobbat alltså. Grabbar, tack så mycket. Kati, förstod du det där? Vad sa du? Nej, touch and go, så börjar jag fatta nu. Vänta nu lite. Ja. Christine, touch and go. Han ska inte touch and go, han ska bara taxa. Sa ni till mig. Sen bara vi köra, sen sa du Christine take off. Bara, ja, men, och sen jag sa ju till dig. Jag tror det är nej, så, du sa ju till mig, jag tror att de försöker blåsa mig. Jag vet att de bara gör narr av mig. Och sen sa jag till dig, jag tror det är ni som försöker blåsa mig nu. Sen körde vi. Men det mesta, jag blev chockad över att din bror hade sista replik i det hela. Ja, välkommen till blåsningen. Tack så mycket. Ja, ni ska ha en applåd, ni ska ha en stor applåd för det här. För det är... Ja, bra ni har gjort det här. Det var riktigt bra gjort alltså. Jag är inte i Haugesund varje vecka. Eller varje månad. Det var fan panika det var. Fy fan. Fy fan vad bra. Oh, tänk, jag väntade på den stunden i 2 år. Ja. Jävla långa år, jag var så stressad idag, jag somnade klockan 3 på natten. Jag kunde inte. Och den, just det ögonblicket när jag ger full gas, det har gått igenom 1000 gånger, säkert 1000 gånger. Jag satt och klappade bak, jag var ju skitglad. Jag tycker det var så jävla skoj. Till exempel, du kommer ihåg. Men jag kopplar ju aldrig något sånt. Nej, men du kommer ihåg. Jag förväntar mig att jag vet vad min far håller på med, vad han gör. Vad gör han ute? En gång så var jag i Haugesund och bodde, tog min computer och skickade mig några grejer. Ja. Jag vet inte om du huskar att jag sa till dig, Michael, stäng av den för att den har lite problem om man inte stänger av. Vet du varför? För att, hade... för att hela manuset var där. Så var det en gång till. I vintras när du var hemma hos oss. Ja. Så sov du i det rummet nere. Ja. Och så kom Roger. Ja. Och han frågade mig, dörren var öppen till ditt rum, du sov tror jag. Och Roger sa, Jacek, hur gick det med certifikatet? Inte för länge sedan, för 2-3 veckor sedan. Ja, men hur ska jag koppla det? Jag kommer aldrig koppla det till. Nej, jag vet, för 3 veckor sedan så var min pappa är pilot sedan ett år tillbaka, hur ska det någonsin gå upp här uppe? Och du körde hela grejen med det där också. Jag tyckte det var askul. Jag trodde ju verkligen att det var min första landning. Och... ja, och du vet, i det manuset stod det bland annat att vi har plan B. Ifall du inte skulle vara med på det. Att du ville hjälpa till med blåsning av mig. Ja. Men då skulle jag, det är inte sannolikt. Så vitt jag känner min son så kommer han titta. Pappa. Men det kommer ihåg nu när du sa... requesting touch and go. Ja. Och så tänkte jag, direkt tänkte jag, försöker de nej, eller? Och sen tänkte jag, är du kapabel till att göra en sån här jävla bra blåsning? Och sen gick det en 10 sekunder och bara, ja fan, det kan vara möjligt alltså. Det kan vara möjligt, för du har gjort några bra tidigare. Vad fan, det kan vara möjligt. Jag vet inte. Kom, vi går. Vi sätter flyet. Nu ska man... Nej. Professionell produktion. Ja. Okej, grabbar. Jag byter. Tullef, du tar det först. Nej, nu Jola, du ska ta först. Passa på att inte skada mig nu. Ja, de som kör på alkoholfritt, de som inte kör, det är champagne. Två år har du väntat på det här. Två år har jag väntat jävla på det. Och Alex var alltid med mig på alla grejer. Han visste allt och planerade med mig. Ja. Och så fick jag min. Ja, men det var det jag tänkte på när vi satt i filmen. Hur fan har du kunnat berätta det för mig? Du måste ju klia i fingrarna. Ja, visst. Till exempel, jag gjorde en självlandning, flyg först. Och så vill jag berätta. Du måste vara mer lättare än någon annan här inne. Jag är bara glad, jag är fortfarande adrenalinkick och bara... Hur jävla kul som helst.